Tjena! Hamsten här från Kontroll Alt Elite. Idag så släpptes ju Microsofts Kinect och jag tänkte att vi skulle öppna den lite tillsammans. Se vad som faktiskt finns i den här. Har vi lite gulliga bilder på baksidan. Tydligen är det jätteroligt. Ja, vi kommer till den biten senare, men vi börjar med öppna upp en liten flik. Jo, det blir visst där. Jag ska öppna upp. Det ser ut som man försöker öppna upp undersidan eller någonting, men så är det ju inte. Det är bara designen på de här som är lite... Alltså, ja. Men det ser inte där ut som att det är undersidan på något sätt man försöker öppna. Kanske bara jag som är sån. I alla fall, vi öppnar upp här och möts ut av en låda! Och ett hål som saker kan ramla ut ur, vilket de precis gjorde. Gör inte om det misstaget själva. Ur hålet så föll ett stycke snabbstartguide. Är det någon som läser dem? Inte jag. Och ett stycke Kinect Adventures. Det blir ju att testa senare. Och den här fina saken jag plockar upp. Började. Pappomslag. Okej, okay. Då testar vi igen och öppnar den riktiga lådan den här gången. Och jag hade förväntat mig lite mer krimskrams att gräva sig igenom, men så är det inte. Vi kommer direkt till... Alltså jag har en väldig förkärlek och håller den här för långt åt vänster. Men kameran väntar direkt där. Se om vi kan få upp den utan att förstöra någonting. Det har ju gått så bra hittills. Nu ska jag få upp dig. Där ser vi. Man får lyfta kameran och den här lilla saken samtidigt. För där sitter kablarna. Okej, varför höll jag ut till höger där? Precis. Där är höger, där är vänster. Det är skitbra att jag säger rätt saker. Strömmätaren hänger fint ut där. Varför är de alltid så fula? Är det inte dags att man börjar designa den här delen lite? Jaja, det är inte vad jag är här för att göra just nu. Det var väldigt många uttag på den här. Det här såg lite intressant ut. Kan det vara så att... För nu tittar vi på den här strömadapterprylen. Den har ju först vanlig USB. Sen har den även den här prylen. Jag ser inte ens vart jag har kameran. Alltså jag är... Men jag misstänker att eftersom jag har Slim så kommer jag kunna använda den här bara att plugga i och skita i strömadaptern. Det var väl lite det som var poängen när jag fixade Slimmen. Förutom att hypa upp lite extra igen. Ska vi titta vad mer... Vi har någonting mer som gömmer sig här nere. I hörnet där. Ska ta reda på vad det är för någonting.
Okej, vi har en till instruktionsbok som inte ramlade ut. Och vi har en... Här har vi någonting som ska användas till den vanliga 360. Inte slimmen. Men det ser bara ut som en förlängningskabel. Jaha, ja, det. Vi får se hur det blir när jag faktiskt kopplar ihop det hela. Men... se, kan jag... Var det så? Nej, det var inte så det var. Det var så det var. Det var det inte heller. Seriöst? Ja. Kanske. Så måste det vara. Och den här delen lägger... Ja. Sen var det inte så mycket mer. Så här ser den alltså ut. In all its glory. Kan ni ju gissa ungefär hur stor den är. Men jag tänker mig att jag är ungefär 2 meter mellan axlarna, sådär. Så den är ju ganska stor. Men då är frågan, hur fungerar den att spela i hemmet? Jag får flytta på bordet lite, men vi får se.